Ja, veckans tema har vi kallat DNA-testet som förändrade allt. Mina gäster idag, de har vuxit upp i en kärnfamilj. Men sen har det hänt många saker flera gånger genom åren. Och det är på grund av DNA-tester. Välkomna hit, Johan och Anna Karlmark. Du heter också Malko. Ja. Mm. Anna, ni är bror och syster och växte upp som sagt i en... Som ni trodde, vanlig kärnfamilj. Ja, ja. Väldigt vanlig kärnfamilj. Ja. Med mamma, pappa, mormor, morfar och farmor, farfar. Och sen förlorade ni er pappa tidigt genom en jaktolycka. Ja. Hur gamla var ni då? Jag var 14 år. Och jag var 16. Mm. Mm. När började ni att släktforska och vem började med det sen? För det är ju då allting börjar egentligen. Ja, vår far hade varit i USA som utbytesstudent. Och det visste vi om. Och då skulle syrran åkte till USA som utbytesstudent. Och jag hade varit där också och besökt och lärt känna min bror. Men sen så har jag... Vänta, nu hoppar du nästan över. Ja. Den här brodern. Ja, nej, men när pappa gick bort så kände mamma ett behov av att berätta för oss att vi hade en halvbror i USA. Så vi visste inte om det här när vi växte upp. Men mamma kände till det och resten av en del av vår släkt kände till det här. Men vad kom det och hur reagerade ni då? Minns ni det? Mamma satte mig, syrran var i USA, så mamma satte mig vid en middag och berättade att det är någonting vi inte har nämnt för dig. Mm. Och pappa hade precis gått bort då, så berättade hon att du har en halvbror. Och hur kändes det? Då hade precis pappa gått bort, så då tyckte jag att det var jättekul. Mm. Det var en glad och rolig överraskning. Och vi beslutade oss för att kontakta honom. Mm. Så han åkte över till min syras graduation i USA och vi träffade honom. Mm. Hur var det mötet då? Nej, men det var ju jättestarkt. Alltså, man blev ju väldigt glad av att det fanns mer av pappa i världen. Mm. Samtidigt som man också var lite arg faktiskt på pappa att han inte hade berättat någonting. För då hade ni kunnat vara där allihopa. Ja, då hade vi ju kunnat haft en halvbror hela vår uppväxt. Mm. Det är ju något jättestort och fantastiskt och roligt som vi hade gått miste om under uppväxten. Mm. Men då träffades vi i alla fall. Det kändes ju jätteviktigt. Och han hade ju känt till oss. Han hade känt till er? Han hade känt till, och hela vår släkt hade känt till honom. Så mamma och pappa visste, mormor, morfar, farmor, farfar. Alla visste att han fanns. Utom ni? Utom vi. Ja, det måste också vara konstigt. Ja, väldigt, det är ganska väldigt konstigt. Mm. Och sen förstod jag att du blev kanske ännu mer kompis med honom. Ja, först bjöd vi över honom till Sverige och han besökte oss. Mm. Men då, farmor och farfar ville inte kännas vid honom. Så när han var här så lämnade de sitt boende. Och, varför då? Sa de det? De ville inte acceptera honom. De trodde inte på det. Men jag åkte dit och bodde där och lärde känna honom bra och var tillbaka på flera reunions. Mm. Men sen så när farmor låg på sin dödsbädd så det sista hon sa var ni vet väl att hon ljuger, den där kvinnan. I USA, nämligen Marks mamma. Ja, och det var det sista hon sa. Vilket vi tyckte var lite konstigt. Mm. Och vi var också lite arga och besvikna på att de inte erkände sitt barnbarn. Mm. Det här pågick alltså, i kontakten med er halvbror då, som ni trodde att det var, i 30 år nästan, eller? Från 15 års ålder upp till... Nu. Ja, vi har ju fortfarande kontakt med honom. Men sen, vad är det som händer sen? För nu kommer vi in på det här med DNA-test. Ja, sen så sa jag till min tjej när vi satt och kollade på Vikings att jag är ju antagligen jag härstammar från vikingarna. Mm. Och skojade lite med henne för att hon är från Brasilien och tycker att vikingar är rätt exotiska. Och sen så dök det på Black Friday upp ett erbjudande om reapris på DNA-test. Jag jobbar med e-handel, så jag hoppade på det där och tänkte att ja, men det vore faktiskt spännande att se var man kommer ifrån. Och så skickade jag in det här testet och la ut på Facebook att nu har jag gjort det här testet. Och då skrev min halvbrors fru att men Mark, han har också gjort ett sånt test. Mm-hmm. Och så men skicka hans resultat. Så fick jag hans geografiska karta. Och den såg inte ut så som jag trodde att den skulle se ut som. Men han är ju bara en halvbror, så att sen så fick jag mitt test och mitt resultat och då märkte jag att våra geografiska områden matchar inte alls. Mm. Och man kan ställa in om man ska matcha mot andra personer och visa det. Så då misstänkte jag att det här kanske inte riktigt var en matchning. Så då så hörde jag mig till honom och frågade att har ni slagit på den här funktionen att man faktiskt matchar? Mm. Och då svarade inte han på länge. Och sen ringde han upp mig.
Och vi hade ju en konversation, du och jag också, om att vad konstigt det kan pappa kanske inte var så svensk som vi trodde, säger jag. Eller om det är något fel här. Och ditt svar var ju... Att, ja, det finns ju ett tredje alternativ här. Att han inte är halvbror ni trodde. Och då ringde han upp mig och var i upplösningstillstånd och sa att min mor har ljugit för mig och för er och vi är inte släkt. Oj, och det fick han reda på också på samma sätt? Han fick reda på det genom testet. Han var ju helt förstörd över det. För att dels så har han växt upp med en far som han inte fått träffa under 25 år. Och sen så dör hans pappa när han är 25. Och sen när han är 50 så får han reda på att hans pappa inte är hans pappa. Nej. Utan hans pappa har växt upp. Men ni fick ju också en chock som har tagit till er honom så mycket. Vad hände då med förhållandet till honom? Och hur är det nu? Det var ju bara ett par år sedan det här. Och egentligen, han bor ju långt borta. Och vi har ju naturligtvis sagt att vi ser ju fortfarande på dig som en bror och så vidare. Så att kontakten är nog ganska lik, skulle jag vilja säga. Men jag hade ju tänkt att jag skulle ta mina barn för att träffa sina kusiner och sånt där. Det känns ju lite det blir en konstigt annan känsla. Ja, det blir en lite annan känsla. Så är det ju. Men hans relation till sin mor har blivit rätt dålig. Men du fortsatte? Ja. Var du helt med på det? Jag tyckte det här var galet från början, kan jag säga. Jag blev ju lite besviken över det här resultatet. Men ja, visst, Johan fortsatte. Året efter var det ny Black Friday. Jag gjorde nytt DNA-test med ett nytt bolag. Och det gav inte särskilt mycket. Och sen så, nu i november, senaste Black Friday, så slog jag till på en tredje leverantör. Och det visade sig att jag tittade på den geografiska kartan och den var rätt lik de andra testen. Men då stod det även att jag matchade mot en halvbror. I Sverige? I Sverige. Oj, det var inte en du. Man i 50-årsåldern. I 50-årsåldern. Och hur gillade du det? Nej, men det blev ju jättestark känsla. Alltså, första reaktionen är, nej men det här måste vara något fel, herregud. Men sen vet vi att det här är vetenskap, det här stämmer ju. Det blev otroligt starkt och då fick man ju direkt den känslan, men vi måste hitta honom. Vem är det här? Vi har en halvbror där ute som vi inte kände till. Gjorde ni det? Ja, man får reda på namn. Så vi knappade in namnet och då fick jag 800 träffar. Oj. Men sen så stod det 50-årsåldern och då tänkte jag att de kanske menar 45-55 eller 50-60. Så då knappade jag in åldersspann och då var vi nere på ungefär 200. Och då började den stora googlingen. Det här var en fredagkväll. Och då hittade jag en hel del kort med personer som kanske hette det här. Varav jag började skicka till Johan. Så fick jag bedöma här om jag trodde det här var en bror eller inte. Ser det likt ut? Och till slut, likt pappa, tänkte vi. Ja, första samtalet blev förstås till mamma som lever. Och frågade, nu får du berätta om det är någonting. Men hon såg ju på att det inte var hon. Och sen hade Johan en matchning i den här sidan. En gemensam matchning som var på farmors kusin. Så då visste vi att det var på pappas sida. Och sen till slut så hittade ni... Ja, då fick jag upp till slut ett kort som när jag skulle stänga ner det kortet, då var det som att bli träffad i hjärtat. För då var det som att min pappa tittade på mig. Oj. Och då förstod jag att det här är vår halvbror. För han var ju ung, relativt ung i pappa när han dog. Ja. Han var bara 40. Så ni kunde se likheter ännu mer. Ja, men då blev ju känslan att jag måste kontakta honom på något sätt. Ja. Och jag lyckades googla upp vad jag tror var hans e-mailadress, men det var ju osäkert då. Ja, vi gick från 800 träffar till 200 möjliga. Men sen så kunde man se familjeträd på den här sajten. Och där kunde man få ut exakt årtal. Och då gick vi ner till 14 personer. Och Anna hade skickat ett antal länkar med olika personer. Och han var kvar bland de här 14. Och det var då vi mejlade. Och så var den här likheten med pappa. Vad sa han då? Alltså då, det tog 2 dagar, vi hörde ingenting, det var över helgen. Och då fick man också känslan av att nej, men jag kanske har gjort något fel. Det här kanske inte är välkommet. Det ska man ju minnas att alla vet ju inte om att det här kan vara en familjetragedi bakom det här. Men till slut på måndagen så får jag ett samtal från någon som säger att jag är din halvbror. Blev det positivt? Ja, det var väldigt positivt. Och vad var hans historia? Det är ju rätt nytt. Vi har ännu inte träffats, men vi har haft ett par gemensamma videomöten med honom. Så vi har inte riktigt lärt känna honom ännu. Och sen så är det coronatider, så då kan man inte träffas. Så vi håller på att lära hans historia nu. Men han blev ju bortadopterad från födseln. Och har plötsligt och haft ett bra liv. Haft ett jättebra liv, men har på senare år börjat fundera över de biologiska föräldrarna. Och letade då framförallt efter pappa via...
DNA-test som han också skickade in då i ungefär samtidigt som Men när han gjorde sitt så fick han ingen träff. Utan det var först när jag gjorde mitt som han fick en träff. För det måste vara och de skickar så mycket reklam så jag skickade ett meddelande till honom. Men det försvann i mejlskörden. Han kanske tittar nu. Ja, vi vet ju inte om han gjorde det. Men ni har inte träffats än. Men vi kan väl titta lite grann på det här släktträdet. Mm. För det är ju så intressant hur det här såg ut. Så här var det från början. Mamma, pappa och så ni två. Kärnfamiljen, trodde ni. Och sen så dök det upp en halvbror som ni trodde var en halvbror. Mark som bor i USA. Mm. Och hans mamma. Hans mamma. Mm. Och man kan ju säga att de inte var så jättelika då, Mark och Nej. Pappa. Och det här blev då så att de var alltså inte släkt. Han blev väldigt upprörd. Han har ju tyckt mycket om att ha er som halvsyskon. Och sen så blev det så här istället. Mm. Exakt. En annan mamma helt enkelt som ni inte visste fanns. Mm. Och en halvbror. Och det är inte fler syskon utan det är en halvbror. Vi vet inte om vi har fler syskon. Nej. Hittills så ser det ut så här. Men det förändras över tid. Vad tänker ni då om er pappa? Ja. Man hade gärna velat ställa frågor. Vi kan ju inte ställa frågor nu. Nej. Nej. Det här är jättekonstigt. Det hände ju ungefär på 30-årsdagen från pappas död faktiskt. Så att det var väldigt speciellt. Jag vet min svärmor sa att pappa har skickat en present till dig. Men ja, det är starkt. Mm. Men det låter ändå som att det här kommer bli ett spännande möte och ett positivt möte. För jag tänker ibland vill man kanske inte. Nej, men det var väl lite det. Och jag tänker verkligen att man får tänka sig för när man gör de här testen. Mm. Därför att man ställer också frågor som man kanske inte har förväntat sig. Och Nej. Man får svar som man inte har förväntat sig. Så att det är mer än en rolig grej. Mitt enda syfte var ju att se någon form av genetisk bakgrund. Och hade inga tankar på om du var viking faktiskt. Ja. Lite så. Och så slutade det med Och jag det visste att jag inte riktigt var det. För vi var valoner hade jag hört från 1700-talet. Utan det var mer en rolig grej. Men sen så Men det är ju så. Och sen så är det precis, låter det som för dig, att man kan inte stoppa sen. Nej, man blir väldigt nyfiken och vill veta mer. Mm. Ja, vad spännande. Ni får komma hit sen när ni har träffat er halvbror. Mm. Ja. Och säkert. Prata om hur det kändes och hur det var. Mm. Tack för att ni kom. Jag kan väl säga att så till er som tittar, det är så många som är intresserade av släktforskning. Och då kan ni ställa era frågor och skicka in dem till oss faktiskt efter 10@tv4.se. Och imorgon så ska ni kunna få svar av den som är absolut bäst på det här i Sverige. Så det är ju någonting ni ska dra nytta av tycker jag, för det är ganska enkelt med de här DNA-testerna.